Aj, aj, aj. Okej, över bron och sen bara... Okej, det är en skylt där. Never mind! Ja. Okej, Felix. Tillbaka till flygplatsen. Ursäkta mig, men vad hände där? Varför håller jag en yxa? Tobias, gör inget ont. Va? Jag ser dig. Alltså, Tobias. Nu kommer det jävla helikopter efter dig. Ja, nej, jag råkar. Han kan ha chock så. Scandinavian 577, ready for takeoff. Runway 30 right. Takeoff clearance confirmed. Yes. Full of power. Tobias. Okej, abort takeoff alltså. Han är och duttar. Tobias! Men han duttade mig. Nu stalar jag. Du bara... gissa mig mer som han har det. Vilken cool utsikt det var för mig där. Jag ska nödlanda. Det är staket här. Det är staket här som inte renderades in. Det gick bra. Oj, oj, oj. Vad tur jag hade. Det spängdes precis när jag gick ut. Jag tog bomstopp där. Ja, här har jag snuttat. Det var ett flyg. Aj, aj, aj. Mild huvudvärk där då. Nej, så här. Jag typ... Men Tobias, du får inte hålla in så där. Kom tillbaka. Ursäkta mig. Vänta, sprängdes planet av ett skott på riktigt. Vad fan, han klämmer ut lastbilen själv. Snyggt där. Ja, men Tobias... Det gav mig punktering när jag... Ja. Då får du sota för det du har gjort. Fan, ni... Åh, jävlar! Vad hände med mitt flak? Snyggt där. Vad fan? Tobias sitter fast. Nu dog jag ju. Fri. Glöm inte att skjuta ihjäl. Nej, polisen. Varför gjorde jag sådär? Nu tror jag själv mig då. Var du lite rädd där? Oh my god, vad nära. Samtidigt som jag gjorde honnören blev jag lönnmördad. Det är ett objekt på landningsbanan, alltså. Mayday, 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 mayday. Alltså, din förbannade... Åh. Sådär. Smidigt. Vi kör ett varv runt. Lall! Det var ett flygplan där. Om du åker över sjön, kan jag dyka direkt ner? Så det kan jag inte. Det gick inte att dyka rakt ner sjön, Tobias.
Ja, men din jävla munk alltså. Han rullar ner för dig. Han ligger upp och ner här nu. Ta hoppet här då, Tobias. Mm. Nej, det kommer en bil där, vad fan. Ska vi, varför körde NPC:n upp här? Så spånar med rot och bladen i berget. Det är ju bra. Det där var inte jag som gjorde sådär, bara så att du vet. Så råkar jag tuta. Nu är jag inne. Stäng! Yes! Jävlar vad brant du lyfter! Helvete, Tobias! Sluta, kör så nära. Jag landar här så får du... Jag ser luckorna bara. Fast inga hjul där. Har du inga hjul? Nej! Alltså, det är ett smart skaft. Tobias, jag kommer möta en lastbil. Det brukar jag göra. En odat lastbil. Lastbil! Okej, jag lever, men jag ryker. Okej, jag var uppe i taket och i golvet flera gånger där, så nu är jag lite knölig. Kan jag ta mig tillbaka till hangaren och laga flygplanet? Det tror inte jag. Varför tror du inte att du skulle kunna göra det? För att jag startar nu. Ja, det är bara att hoppa fallskärm. Där la motorn av. Jag vet fallskärma. Jävlar, jag visste inte att det här flygplanet kunde glidflyga. Fallskärma så kommer du längre, bara så du vet. Jag visste inte att det här planet kunde glidflyga så här bra. Tobias, en pilot överger aldrig sitt flygplan. Exakt. Kom tillbaka. Oh, fuck. Fuck mig. Fuck mig. What? Ska jag plocka upp den här människan? Nej, hon vill inte. Hon dör. Hon var inte så sugen. Den här personen då? Nej, hoppa in. Den här då? Oj. Tobias, jag är... Alltså Tobias... Yes! Jag slog i en kant. Nej. Nej! Åh, det var nästan att jag flög ut av. In på Hollywood-grejerna. Den där NPC:n hade tur att vi inte... Det är en astronaut. Ja, det här är ju Hollywood... Det vet jag.